Jag vet faktiskt inte, jag får... Ah, Stopp. jag går minus 55 plus 25. Shit. Men det är bara tillfälligt. Ja, sluta expandera. Exakt. Du får bygga upp dig först. Bygg markets. Och sen samma med ju bra att bygga en fishingbåt vid Frankfurt där och så sätter den på grabben och så får du luxury resource också. Ja. Och få igång vad heter den där inga som skickar ju. Karavan. Just det. Ja, just det. Ja, ah, just det. Nej, just det. Jo, så då. Jo, så att Sarah. Sarah. Okej. Okay. Den har det. Jag hade gärna kört trade med dig, Marcus, om du hade kunnat få pengar för det, men du kan bara få mat eller resurser. Men du kan skicka över pengar. Ja, ah, jag vet, men var ni karavan med nu? Ja, ah, ja. Jag håller på att utbilda det. Mm. Men ni ska bygga väg. Money, money, money. In the rich man's world. Nej. Give me money, money, money. Avbryt. Ge mig pengar, då då. Gå tillbaka dit. Vad är ni då? Jag vet inte vad mina settlers gör, så att det blir säkert bra. Settlers? Ja, arbetarna. Tror inte vi civilisation? Fan alltså. Marcus, du har gått in i fel spel. Settlers var ju skoj. Fan, ändå, någon dag har jag lust att köra Heroes of Might and Magic 3. Det är roligt. Ska vi inte köra något minilång? För helvete! Det gör vi ju! Ja men, inte över internet för helvete, vad fan är det med det då ni? Kommer sätta exakt samma fast här, på ett ställe. Ja men då får du i alla fall bättre internetförbindelse om du tar oss till mig eller till Marcus. Ja. Ja. Ja, det är klart. Ja, det var lätt att övertala dig, ja. Fredman! Ja, vad fan är du redan här? Vad gör du här, Ronny? Jag ville säga att jag skulle på toa. Light high. Harbror, 17 turns. Harbror är bra, för då blir det straight routes med kustdelen. Som till exempel mig. Sen så tror jag det knyts med vägen också. Jag ska bara försöka få byggt grejen också. Jag ser du Ronny, när man går och fort expanderar, då får man nog lite pengar. Jag vet man. Jag vet man. Det är därför jag inte gör så länge, förstår du? Alltså, gör du inte så länge? Nej. Waiting for player second. Ja, Ronny. Tålamod. Jag har 20 så. Millisekunder mot dig och 7 millisekunder mot han, den där. Eller Marcus heter han. Alla glömmer vad det heter. Han den där, Ja, just det. Tackar Marcus. Ja, det var inte meningen. Du hörde inte vad jag sa. Nej, jag ingångnerar det. Ja, det är bra, tack. Nu ska jag bygga en sån till och klick och sen klick. Så jag ska bygga väg till hit. Så kan jag... Ja. Dingeling! Nej, fel spel. Ja. Ja, men har inte ni kommit? Jävlar, vad sega de är då. Ja. Får jag...
min. Han ger bort enheter. Det var kul. Ah, vad roligt, nu fick du en galesa med. Va? Jag råkar ge bort en enhet. Nu kommer på. Okej. Okay. Var? Borta vid Berlin. En båt. Ja, båt. Först en Berlin. Jag fick en arbetare också. Jag brukar behöva dem. Nej, det är lugnt. Ja. Men jag kan skicka tillbaka den, va? Jag vill inte ha den. Nej, okej. Okay. Det som kan fixa arbetsbåtar till den. Det kan jag få fixa också. Okej, okay, då sätter jag på automatik på den. Va? Är du god eller? Nej. De vet inte hur man bygger väg mellan München och Berlin. Bygger de en stor rondell? Ja. Ja, det är inget nytt. Det brukar de alltid göra. Ja, ja, det blir en rondell där för att det är fan... Snett. Låt dem bygga. Det är någon jävla stål som vill ha bala, men det får de inte. Conduct trade mission. Va? Ja, så bra. Vad gör den då? Ja, det. Där borta vid Hamburg så har jag ett par gubbar. Det står conduct trade mission. Jaha, den du har en trader. Ja, bra. Du, sätt den på en tom mark och så. Sätt, inte trade mission utan andra. Bygga en grej. Ja, precis. Construct costume house. Ja, precis. Då får du mer pengar från den. Mm. Okej, okay, var ska man placera den då? På en utom. Ta den på en sån här ökenplats. Något som inte är... Värdefullt. Ja. Okej, okay, jag hittar en plats. Ja. Nu vet jag inte vad jag håller på med, men det är säkert jättebra. Snart har du hela religionen, vet du. Jag jobbar på att sprida mitt också. Ja, sprid ut över din ö så skriver du ut över min ö. Eller er ö, får jag säga rätt sagt. Det är bara Berlin och Rio de Janeiro som inte är buddhister. Ja, det är bara... Jag vet inte hur jag uttalar det så oklart med. Men sen har vi Kiev också som ligger ganska nära. Så. Vad fan gör du där? Ska inte du dit, din jäkla knickedick? Hur kan man sätta sig en flytta på sig? Lite move. Det är in magen så jag kommer förbi och fram. Vilken menar du? Marcus. Nej. Flyttar på den. Enheten är den. Oh, great profit. Ah. Yay. Nu ska jag ut och... Kommer till att tillbaka den här städer kanske. Ja. Fan, de är helt fel. Ute och cyklar. Fan Ronny, det kommer bli en upptåg. November kommer bli en upptåg i månad, Ronny. Ja, det är svårt att tänka på jobb. Vi får sjukskriva oss. Ja. Det är Fallout 4, Marcus. Och Starcraft 2. Mm. Vad sa du, Ronny? Jag sa att Fallout 4 kommer ut i november. Och Starcraft 2. Mm. Då är det inte lätt när det är svårt. Nu är det svårt att vara gamer. Då är det svårt att jobba. Ja. Är det gud, min arbetsförmåga nedsätts så. Nu har jag två turns på navigation när jag just påbörjat den. Vad har du i science egentligen, Jim? 103.
Okej, 134 så. Ja. Hur mycket har du policy i skiten där? 20. 50. Mm. Det är mer fokus där på mig än vad det är på science tydligen. Jag är mer kulturell av mig. Kultur. Ja, vetenskap här. Science is power. För vetenskapen. Ja, nej. Varför har du inte forskat navigationen som du sa att du skulle gjort för flera år sedan? Jag kom på viktiga grejer. Fan Jim. Du importerar arbetare från... Marcus, du importerar arbetare från Polen. Det var bra. De är ju där tillfälligt arbetare, sen kommer de hem igen. De får väl ingen lön, eller hur? Nej. Så man kan inte köpa den där klassiska brödlimpan som de brukar köpa. Där fick en arbetare till dem. Och du ger bort grejer. Warszawa. Vad gör du i Ungern? Det är från... vad heter det? Det är från... Nu har du den här inga. Först... Jönssonligan. Warszawa. Vad gör du i Ungern? Nej, Polen. Någonting här som jag inte riktigt förstått, det är first market